damer och herrar, måndagsbörsen. Våra värdar i kväll, Jonas Hallberg, Staffan Schmidt. Yeah.
under våren. Men nu är det gyllene tider, för att säga moderna tider, det ska handla om. Moderna tider, kanske någon som har sett den filmen ikväll i tv förresten. Mm. Välkommen. Tack. Per Gessle. Gessle heter du. Gessle. Gessle. Mm. Ja, det var 1977 som ni skickade in, för att inte säga trakasserade radion med en massa kassettband. Det var du och Micke som gjorde det. Nej, Mats. Mats var det, förlåt mig. De andra killarna, det är Micke, Göran och Anders ska vi tala om. Men du och Mats skickade in en massa band, då var ni bara två stycken. Vad var det för musik när du spelat in på dem? Ja, det var ungefär samma sorts musik som vi spelar nu. Hur klarade ni det på två? Ja, Mats är väldigt duktig på alla möjliga instrument, så att han skötte det mesta jag sjöng. Ni kommer från Halmstad, gör de andra det också allihopa? Ja, Halmstad runt omkring så. Bor ni där också? Ska ni turnera eller har ni turnerat? Vi ska turnera från och med 13 mars och hela sommaren sen. När du skriver musik, gör du som Tore Skogman då, att du får en rad och så skriver du lite låtar och lite noter till det, eller hur går det till? Ja, det är både och, alltså man börjar med oftast med en melodislinga, så alltså fyller man på med rytm eller text. Om vi tar till exempel den här nu och sätta på flickorna på TV2, jag vet inte hur det gick med det där, men låten kom ut i alla fall. Vad var det som började då? Var det att ni satt och tittade på TV eller? Nej, så gick det inte till. Det är en attraktiv titel och det vi tänkte på i första hand. Det var för första titeln, ja, alltså inte mycket. Så mycket kärlek i spelet. Det är nästan alltid kärlek. Ska man älska, ska man göra det till Buddy Holly. Det finns en annan låt som heter också. Mm, varför inte? Varför inte till Gyllene Tider? Okej. Okay. Du, när ni skriver texter, jag skulle vilja veta lite mer om det där. Om det är du som gör det ena och om det är Mats som gör den andra delen. Vem gör texten och vem gör musiken? Jag gör både text och musik, och Mats gör musik också. Så vi är två som delar på det. Sen så arrangerar vi det allihopa i bandet. Så får vi det låta som det låter. När ni lyssnar på musik, vad brukar ni höra på då? Pop, 60-talsmusik mycket. Beatles, Kinks, Searchers och sånt där. Tycker du inte att man har fått ut tillräckligt på den musiken? Varför går man tillbaka egentligen? Varför går man inte framåt? Eller, hur ser du på det där? Ja, vi kan inte det. Vi, i och med att vi lyssnar på sån musik så är det naturligt för oss att spela sån musik. Och det är som du säger, väldigt traditionsbunden musik. Det passar oss bäst. Vi har inte försökt på något annat i det. Tror inte vi kommer göra heller. Ni tror aldrig att ni kommer förändra er stil? Ja, mer eller mindre kanske, men nej, det känns rätt för oss det vi gör nu. Vi gillar det. Hur länge ska ni vara ute och turnera nu? För jag vet att ni börjar nu endera dagen. Ja, vi börjar nästa fredag, bara 2 veckor. Sen tar vi en månad ledigt. Sen är det 4 månader i folkparken. Vi ska höra mer av er sen. Tack ska du ha, Per. Tack. Nu är vi inne i mars månad och det är många människor, liksom jag, som tycker att mars är en ganska svår månad. Det är då vemodet tornar upp sig inom en. Och jag tycker att vi skulle försöka häva det genom att anknyta till våren som ändå en gång kommer. Och vi har därför bett hit Stockholms vårkör! De får ackompanjemang av Henrik Andersson vid flygeln och dirigent är Nils Jansson. De kommer att inleda med Där björkarna susa. Varsågod. Och dörren har
har stängts igen. Och mörkret det skrämmer igen. Åh, när alla vännerna gått hem. Då börjar man tveka att ta nya tag. Ensam i världen, här är jag. Är jag stark eller svag? Kunskapen som en minut. Och när man inte hittar ut. Åh, när alla vänner är som ljus. Det var när alla vännerna har gått hem med Gyllene Tider. Vi hoppas att de kommer tillbaka. Vi har en liten surpris. The Golden Boys. Och vi tänkte göra en hyllning till en av svensk pops främsta genom tiderna. Nämligen Tore Skogman. We'll be right back.
Pop pop it up pop. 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 Pop it up pop. Pop pop it up pop. Pop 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 it up pop. Pop pop it up pop. Pop pop it up pop. Pop it up pop. Pop pop it up pop. Pop pop pop. Pop it up pop. Pop it up pop. Pop pop pop. Pop pop pop. Stop!